nu. Snälla, vi är bra. Jag vill verkligen prata med dig. Du är jävla snygg, Lina. Ja, men vi pratar med Lina. Nu säger jag så här. Jag är så full. Ja, men jag vill verkligen tycka någonting. Okej. Okay. 10 small monkeys jumping in the bed. One fell off. Mamma called doctor. Doctor said. Nej, jag måste verkligen tänka mig. Absolut. 10 small monkeys jumping in the bed. One fell off. Mamma said. 10 small monkeys. Nej, jag är ingen aning. Jag ska inte ihåg. Din pojkvän. Nej, jag har inte min pojkvän. Men, ja, men det kan bli. Det kan ju bli. Alltså, jag skulle jättegärna vilja hålla. Men jag har ju letat vem. Vi ska ju basta tillsammans. Kom nu. Jag vill hålla med honom. Kom nu, Karo. Lina. Nej. 10 small monkeys jumping in the...